Som det var de senaste dagarna, en ganska kall morgon. Jag vet inte vad jag har sagt det. Men på väg uppåt, tog ut med käka frulle och ut med datorn några timmar och klippte ihop avsnitt under morgonen. Nu ska jag uppåt. Så drar bara lite mellanmacka, få lite extra energi. Men jag har egentligen ingen riktig plan för dagen. Jag ska egentligen upp med drönaren, fota en grej för Titlis lite snabbt. En konstgrej på sjön som de frågade om jag kunde fota, så de visade att jag haft allt jag drönade med. Så det ska jag göra, och sen tänkte jag upp och kolla Steinberg lite. Det är uppåt nu, men som ser det är fint väder. Åka lite, reka lite. Det kommer snö senare i veckan. Kanske, inte redan imorgon kväll kanske. Så kan bli fint framåt. Så då kör lite, imorgon tror jag kommer bli en vila och ladda för snön, så får vi se lite. Men ja, gå uppåt. Står på toppen av Neversund, får man se ner här då. Så det är här som är Neversund. Och det är för att det typ aldrig är sol, det måste ju vara namnet för att komma ifrån. Men ibland kommer det in sol, så man ska inte döma. Ska bränna ner, som ni ser. Ganska jämnt och fint, men lite hårt också. Ska ner, vänta på att skugga ner på sjön. Ska försvinna, komma in mer sol, så ska jag ner och fota med drönaren där. Den här grejen på sjön, så det är nästan allt. Efter jag fotat tror jag ska upp och åka och ränna. Tänkte kolla på S-et. Det är ganska stenigt insteg, men jag tror jag tar mig ner. Den får man ta lite lugnt. Sen där uppe har en liten, kanske bara kan bränna. Kan vara lite kul. De där känns lite för håriga än så länge. Så tar en annan då. Jag sa häromdagen att jag tror DJI Mini 2 när jag köpt. Det är fast en av de bättre köp jag har gjort. Kvaliteten på bilder och filmer blir riktigt bra. Det är inte som Mavic'en eller Prone. Men ändå, jag tycker det håller sjukt bra. Och den ska få alltid mer i väskan. Så jag är så jävla nöjd med den, så den kan jag tipsa om. Nu ska jag dra upp drönaren och försöka se vad jag kan få för bilder. Och kanske lite film här också. Så ska vi se. Klart vad det där blev. Jag tror jag fick någon cool bild. Batteriet drog ganska snabbt. Det känns som det är kallt där uppe. Jag skulle vara smartare. Jag ville upp en bra bit. Jag borde ha börjat där uppe istället för satt mig på samma nivå som sjön. För då hade jag bara flygit ut och jobbat där uppe. Jaja, man lär sig. Jag tror fan jag skiter det här, det var riktigt stenigt innan och tajt. Det var tur att jag kollade och inte gick med fart. Skiter det här, klättrar upp istället. We'll be right back.
var inte superbra S-et. Insteget var ganska stenigt. De som har varit innan såg ut som att de satt ett snöanker och refererade ner. Men med lite trix så tog man sig ner första biten. Sen var det bara åka, men hårt och stökigt. För ner på att dra neråt, vila bena. Det kommer någonting framåt här, så se. Neråt kanske i alla fall. Snöat. Men jag hade hoppats att snöfallet bara börjar. Men jag hade hoppats att det skulle kommit lite mer över natten. Det känns som att det kanske har kommit en dess. Och så har det blåst jävligt mycket. Men så vi ska bort mot Brunni, upp och kolla lite. Hoppas på några fina svängar. Men kommande dagar ska det komma jävligt mycket snö. Så förhoppningsvis fortsätter det och blir bra skidåkning här kommande dagar. Men spännande att se lite vad som är idag. Vi springer bort mot liften. Nästan lite irriterad när man står vid dalstationen och står och väntar på bussen för att dra mot Brunni igen på andra sidan. Anledningen till Brunni är att det ska vara ganska dålig sikt hela dagen. Så tidligt ska vara svårt, de sa att de inte ska vara öppet uppe på toppen på grund av snö, sikt, vind. Så dra mot Brunni, ser vi vad det blir. Gräset under, men ja. Testa något till och se vad vi kan hitta. Ner. Tycker jag när det var bättre andra åket. Hitta lite bättre och man visste vad man fick under. Så länge man vet att det är snö så gör det inget att man går igenom ju. Så neråt. Kul att hänga på mackan också. Follow cam. Att gå en. Typ 27. Ja, det är den vi kom med. Hej då. Ni måste nästan se den här prognosen för kommande 6 dagar. Kolla här hur mycket snö det ska komma. Det är för man ser. Här är prognos. Här ligger Engelberg. Ligger tvåa på listan för man kollar neråt. Det är Myrren, Engelberg. På toppen ska det komma 165 cm.
Framförallt är det ju torsdagen som får. Det roliga är också framåt. Det ska ju fortsätta med den här också nästa vecka. Så med det sagt, det skulle kunna bli jävligt bra åkning framåt. Hålla tummen att det här kommer. Men det är också, om jag ska vara ärlig, det här är ju typ för mycket snö kommer. Och garanterat, det som brukar alltid visa så här är alltid kryddade. Man gillar ändå lite kryddade snörapporter, för det skapar ju lite hopp om bra åkning. Men som sagt, vi får se vart det landar.